Oj, oj, oj. Nu är det någon här. Det är någon som ropar. Hallå. Jag lovar. Ja, där var det en kund. Jag är så hungrig och sugen på någonting. Gud vad gott det hade varit med pizza, hörni. Eller hur? Men hur ska, för att jag ska kunna äta pizza måste jag göra pizza också. Och det ska vi göra idag. Vi ska bli riktigt professionella pizzabagare i dagens video på Roblox. Och jag har kommit till något ställe som kan hjälpa mig med det faktiskt. Det här spelet heter Pizza Factory Tycoon. Och vi ska försöka bli pizzabagare. Titta, här är någon som verkligen har satt sitt factory. Jag undrar om det här är helt öppet och ledigt för mig. Vi går och kikar. Vi börjar med... Här är Noah's factory. Yay! Yumihime's factory nu faktiskt. Och här börjar vi liksom helt från första början. Med ingenting. Jäklar, vilken musik. Ja. Åh, där kom den första pizzan. Fast vad roligt att det var en fyrkantig pizza. Vi ska se, vad har vi i cash? 50 i cash. Bara det där. Okej, vi måste skicka iväg 3 stycken pizzor till den här. Det måste ju vara någon ugn, det här sten. Ugnsbakade pizzor. Men ingenting på för att vi ska kunna uppgradera våran lilla typ factory. Och det här är ju liksom en liten långkörare tror jag. Nu kan vi uppgradera. Åh, nu gör vi runda pizzan nämligen. Får vi se när nästa pizza rullar ut då. Oh, där vart den rund. Vad spännande det här är. Okej, 300 till. Och då kan vi uppgradera så att vi får tomatsås på pizzorna. Tomatsås och ost känns rätt så typ standard, om ett måste också att ha på. Kom igen, jobba på nu. Nästa pizza ska bara förbi, sen så kan vi nog betala den här. Yes! Perfekt, nu har vi pizzadeg. Nu är den rund shapad och sen så har vi tomat i alla fall på pizzan. Jag undrar, för det skulle vara så kul att bara starta upp restaurangen. Jag antar att, ja, det är här. Man börjar med restauranggolv och sen så bara fortsätter man. Gud vad kul! Kan vi betala den här än? Nej. Nu kommer pizzan här. Med tomatsås och ingenting mer. Gud vad torftigt. Snart, när den där pizzan har rullat ner, får vi cash nog att köpa till ost. Nu blir det en riktig margarita det här. Vad roligt att se pizzorna rulla här alltså. Yeah. Det här var faktiskt nice. Man bara, du vet, så här, får in pengar hela tiden och så man kan köpa liksom. Kom igen. 900. Det är ett tag kvar hörni. Kan jag rulla på bandet? Oj, oj, oj. Ja, det kunde jag. Vad händer om jag hamnar här då? Grillas jag? Jag märker ingenting, även fast det är så jäkla varmt där. Nice! Titta, vänta. Yes! Nu kunde vi uppgradera en till här. Vet du, vi ska bara gå till mina... De här borta, de här som har det flottiga stora huset. De... Det är ju, vi ska se vad det heter det här. Ghost Rider 0509s Factory. Och de har redan öppnat och titta vad flådigt det är. Tror ni att ni är någonting här va? Tror ni det va? Mhm. Jag kommer öppna det största bästa pizzastället. Vänta ni bara. Det gäller att hota dem lite sådär, eller hur? Kom igen, kom igen. Nu har vi fått in en massa cash. Nu när jag varit ut och... Kolla, nu har vi en oven.
Åh, kolla. Och där ser man ju vad mycket mer pizzorna är värda också. Per styck, när vi kan väl grilla pizzorna. Här kommer en pizza. Där var det lite korv. Nej, hörru, ska det inte grillas? Kom igen nu då. Med pepperonin. Det kanske går så fort att grilla den. Jäklar, ja det gick ju så väldigt fort. Då har vi massa pengar här nu. Någon som inte kör där borta. Titta. Nu ska vi se kitchen. Ah men shit. Tables. Ah, det har vi inte råd med. Jag undrar om vi kan göra någonting i köket som vi kan fixa till. Den där hade vi råd med. Åh, vår första beställning! Jajamän, du vill ha en margarita. Jag fixar det. Jag fixar det. En margarita till dig, ja. Mm-hmm. Thank you! Perfekt! Första kunden! Och supernöjd verkar kunden också vara. Är det någon mer som är på ingång? Yarashimasu! Det säger de i Japan. I alla fall. Och, hallå, ursäkta, nu kommer du fram. Vad vill du ha? Ja, du vill också ha en cheesepizza. Jag förstår väl det, det är de bästa pizzorna. Yumis absolut bästa pizza. Hoppas det smakar. Sauces, du spend a happy customer. Nu kan vi börja sälja lite läsk här snart också. I alla fall koppar. Eller mugga kanske man ska säga. Finns det pengar nu? Vi har ju massa pengar nu. Nu har vi bord. Vi har inte tillräckligt mycket med pengar för att göra något mer än. 300, det har vi i alla fall. En gång. Hej, välkommen in! Välkommen in till min pizzeria! Ni, jag lovar, du kan inte hitta dig en godare pizzeria än den här. I promise you! Här är du! Tack så mycket! Välkommen att vara här! Alltså, jag är som gjord för det här, att sälja pizza. Ingen mer? Hallå? Mer kunder, tack! Oj, oj, oj! Nu är det någon här, det är någon som ropar, hallå! Jag lovar. Ja, där var det en kund. Sorry, jag var tvungen att gå ut och slänga soporna. Men här har du din supergoda yumi-pizza. Smakar gott. Smaklig spis kanske jag ska säga. Jag undrar om vi ska ha någon sån här jingel. Ho, ho, yumi's pizza. Välkommen. Välkommen. Välkommen in, välkommen in. Välkommen till yumi's pizza. Yumi's pizza, ni kommer inte ångra er. Godare pizza finns inte, okej? Okay? Ja, hörni. Vi kanske kan fixa lite stolar nu då. Nej, det hade vi inte råd med än. Vi ska se stairs. Behöver inte ha en övervåning än. Fönster kanske kan vara lite schysst. Och en ingång skulle vi också ha. Så att det ser lite pampigt ut. Hej, välkommen till min pizzeria. Ni ska få en pizza. Den som du ville ha, eller hur? Du vill väl ha den här Yumi specialare. Jag har hört, ni har väl hört mycket och... försvann den personen. Jag tänkte bara skryta lite hur bra min pizza egentligen är alltså. Jag undrar om man behöver ha de här baristan och chef. Cheferna. Men vi tar väl dem. Vi ska se. Man kan ju ta och göra dessertpizza också. Och vi har råd med det så vi lägger till det. Men det tar ju lite mera pengar där. Vi får vänta lite på dessertpizzan. Men då lär vi ju tjäna ännu mera. Mycket snabbare också. När kommer nästa kund? Här kommer snegen. Hej och välkommen till Yumi's pizzeria. Vad får du lov att vara? Självklart. Yumi's bästa cheesepizza. Oj, sådär. Här har du min snygging. Tänk om man skulle säga något till sina kunder. Man bara, ja.
Snart, nej inte snart, jag vill ha en riktigt pampig ingång här. Vad står det på skylten här nu då? Yumi's Factory, och då vill man ju liksom, gud vad det såg skabbigt ut här. Nu gäller det att vi jobbar på här, vi vill ju absolut ha mycket mera fräschare här, eller hur? Vi ska slå de där rackarna. Och vi ska göra en dessertpizza också. Kom igen. Där har vi första biscuit bake. Biscuit base var det. Okej, vi får vänta lite till nästa uppgradering. Alltså shit. De här jag blir så sugen på pizza ska ni veta. Åh, här är min kund. Välkommen, välkommen. Jag antar att du vill ha en liten pizza här bara. Åh, varsågod. Tack så mycket, tack så mycket. Hur går det för de här där borta? Jag undrar det. Inga kunder än i sikte. Oh, VIP. Mega VIP is upstairs. Ja, jag har inte tid mer. Jag har inte tid mer där borta. Jag har så mycket business här. Så jag har inte tid mer. Kom igen, mer kunder. Ge mig kunder. Det går i alla fall bra för pizzorna här verkar det som. Hur ser den här dessertpizzan ut? Det är ju bara en deg nu. Men om vi satte dit den där. Hur ser den ut? Nu ska vi se. Okej, den är bara rund deg. Det var inte så himla kul. Men snart så får vi till den här andra typen av pizzan. Yumi specialpizza. Åh, en ny kund. Åh, titta. Åh, nu fick jag faktiskt unlocka en ny pizza. Åh, nu kommer jag få fler nöjda kunder. Här får du. Varsågod. Tack så mycket. Två stycken pizzor har jag nu i min lilla restaurang. Men jag har inte råd att köpa de här än. Jo, den. Men jag vill inte ha några stairs än. Snart kan vi faktiskt ta och locka en som är lite skep här. Eller köpen ska man väl säga. Kocken ska man väl säga. Kom igen här. Vad vill du ha för pizza? Jag ser det. Du vill ha Yumi specialare än Margherita, eller hur? Ah, ja, jag visste det. Perfekt. Nej, du ska inte få den där cheesepizza. Där får du. Tack så mycket. Välkommen åter. Margherita säljer ju självklart bäst. Inte så konstigt. Den är ju så god. Välkommen till min lilla pizzeria. Välkommen, alla kunder är välkommen. Och här får vi en kund. Här får vi en kund. Välkommen, välkommen. Vad vill du ha för pizza? Jag kan gissa vad du vill ha. Jajamän, du ska få en sån pizza. Varsågod. Tack så mycket, välkommen åter. Titta vad proffs jag ser ut nu i den här dräkten. Eller hur? Och vi har samlat ihop så mycket pengar så vi kan göra en schysst ingång här. Kolla. Och nu har vi inte namngett restaurangen, men det kan vi göra här. Och då trycker vi här. Då skriver vi Yumis goda pizza. Vad den heter. Confirm. Yumis goda pizza. Perfekt. Och hur går det här borta då? Jag behöver uppgradera min lilla pizzeria här. Inte riktigt pengar än. Alldeles strax har vi pengar att ha lite mera grejs på den här goda kakpizzan då. Nu ska vi se. Nu kan vi uppgradera. Nu. Nice. Nu ska vi se hur det här ser ut. Okej. Okay. Man får någon kräm på. Den där ser ut som en kaka mer än en pizza, men ja. Vi får se om vi har några kunder här nu då. Har vi några kunder inne i vår lilla pizzeria? Oh, det har vi. Välkommen, du ska få pizza av mig här. Så, och varsågod min
snygga lilla dam. Det går ju riktigt bra här för den här pizzerian, verkligen. Och vill ni att jag ska fortsätta med den här pizzerian så får ni gärna kommentera det nere i kommentarsfältet. Ni får ha det bra nu, så kolla in den här videon på sidan. Hej då på er!